bara det underbart fina stycket av Lillebror Söderlund vi ska få höra i den produktionen, utan också ett härligt stycke av Arensky som bygger på variationer av ett tema av Tchaikovsky. Vi får också höra Benjamin Brittens Simple Symphony och Elgars mycket vackra och älskade stråkserenad. Vad säger ni? Kan vi få höra några utdrag av de verken?